Åklagaren yrkar på livstidsfängelse för den 18-årige mannen som åtalats för morden på två kvinnliga lärare på Malmö Latinskola i mars i år. Eleven Fabian Cederholm har erkänt att han dödade lärarna och berättat att han valde sina offer slumpmässigt. Enligt åklagare Johanna Liljeblad var dådet noggrant planerat. Fabian Cederholm har i förhör och under rättegång berättat om hur han bestämde sig för att utföra dådet. Jag kände att jag var tvungen att göra något så pass stort att det inte fanns någon återvändo för mig, har han sagt i förhör. Beväpnad med yxa och kniv tog han position utanför en toalett på skolans tredje våning för att rikta sitt våld mot den som kom ut, lärare, elev eller någon annan. Och det blev då de två kvinnliga lärarna som blev hans offer i dådet som skakat hela Sverige. Fabian Cederholm har genomgått en stor rättspsykiatrisk undersökning. Den visade att han inte led av en allvarlig psykisk störning, varken vid gärningen eller vid tiden för undersökningen. Straffrabatten för unga myndiga som begår allvarliga brott togs bort vid årsskiftet och därmed så kan Fabian Cederholm bli den första 18-åringen som döms till livstidsfängelse i Sverige.